Okej. Egentligen kanske bara några kommentarer till vad som har pratats om lite tidigare här. Single logout. Forget it. Det funkar inte. Det kommer aldrig att funka. Enkelt uttryckt, va? Det är definierat i standarden hur det ska fungera. Men ponera att ni har loggat in i ett antal tjänster med hjälp av er IDP. Och så vill ni logga ut. Ja, då måste någon, i det här fallet är det oftast IDP, gå och prata med alla dessa tjänster. Det är inte säkert att de är där när den kommer att säga att de vill logga ut. Vilket innebär att från det att ni säger att de vill logga ut så kan det ta x minuter, timmar innan ni är utloggad. Ni har absolut ingen kontroll över det. Så ingen möjlighet att ha någon kontroll över det. Så därför brukar vi liksom, inom universitetsvärlden har vi sagt liksom att single logout, liksom glöm det. Det finns best effort möjligtvis. Men det är så långt som man kan komma. Och, så det är det ena. Det kan ni ta med er härifrån. Det andra är liksom det här med bank-ID. Och som nämndes här, liksom det här med identitetsväxling är inte tillåten. Sunet åkte ju dit på det nu. Vi har ju en IDP som vi använder för studenter. Så alla som vill börja läsa på universitetet använder en IDP. Liksom det är var de börjar någonstans. Vi ville vara säkra på att de var den de säger att de var, är. Va? Så vi använder den här tjänsten som heter Mina meddelanden. Hur många som har talat om Mina meddelanden? Ja, det är några stycken. Det är alltså en möjlighet där man kan få staten, alltså om man vill få staten att skicka meddelanden till en, så kan man alltså gå in på den här tjänsten och registrera en e-mailadress. Och sen kommer i fortsättningen staten att skicka e-mail till er istället för pappersbrev. Enkelt uttryckt. Och när man då identifierar sig för den här tjänsten så gör man det med hjälp av bank-ID när man går in första gången och registrerar sin e-mailadress. Och det tyckte vi var okej. Okay. Det vore ju jättebra, studenterna, vi använder det där. De går in och registrerar sig på Mina meddelanden och så använder vi det för att verkligen säkerställa att de är den de säger att de är. Och då protesterar bank-ID och säger att identitetsutveckling är inte tillåtet. Och det här var en jättediskussion om det här nu. Och bara, ni kan väl förbereda er på nu att det finns två utfall någon gång mitten, slutet på november då bank-ID antingen kommer säga att var det här ett problem? Nej, jag tror inte vi kommer bry oss om det här. Och så kommer Sunet få fortsätta att köra den här identitetsväxlingen. Eller så kommer bank-ID att säga absolut emot våra statuter. Kommer inte, absolut inte få hända. I så fall kommer ni se det i Aftonbladet, Expressen och så vidare. Där det står att bank-ID ser till att inte Sunet funkar. Enkelt uttryckt. Så förbered er på det. Intressant framtid. Okej. Appar i telefoner och plattor och så vidare. När det gäller det så kan man väl säga att det finns ju olika typer av applikationer. Liksom, hur de tänker sig att de ska använda det hela. Det ena är ju de som bara finns liksom, i telefonen. De har ingen kontakt med omvärlden. De mäter er puls eller någonting sånt där liksom, på telefonen. Det finns ingenting runt omkring. Där behöver man ju inte inloggning. Man behöver liksom ingenting annat sånt där, va? Sen finns det de där som använder en tjänst någonstans. Som man då kan göra, som en webbtjänst som då kan vara en SP där man kan liksom hantera alltihopa. Och de är inte heller något problem. Där kan man lika gärna använda det som finns idag. Problemet kommer när man vill ha en applikation på telefonen där man vill ha information om användaren. Och man vill sköta liksom, man vill inte gå över en SP, man vill kunna gå direkt i IDP:erna. Då finns det inget stöd idag på någon mobil, något mobil enhet, telefon eller platta. Det finns helt enkelt inte. Så då måste man titta på någonting annat då som man möjligtvis ska kunna använda. Och då finns det något som kallas för OpenID Connect. Sista 4 åren har jag ägnat mig åt att jobba med OpenID Connect. Det är jag och ett antal personer till. Vi är kanske ett 20-tal personer som har skrivit den här standarden. Det tog oss ungefär 4 år att skriva ihop den. Den publicerades då i februari i fjol. Och det är, i grunden finns ett protokoll som heter OAuth, som är en IETF-standard som handlar om att man ger någon tillåtelse att använda en tjänst. Du som person gör det.
Och det jag använder också är väl något som kallas för JSON. När har ni sysslat med SAML så har ni sett XML kanske, liksom vad det är för någonting. Det är old school. Nu ska det vara JSON. Så det vet ni liksom. Nu kan ni, när ni pratar med era konsulter nu så säger det liksom XML. Håller ni på med sånt? Okej. Så det är liksom. Och varför då? Jo, det var för att man upptäckte att SAML var inte optimalt på alla punkter. Det finns en del saker som de inte är så jättebra på. Ursprungligen i SAML-standarden till exempel så står det att det är behörighetsinformation. Så man kan skicka med det. Och det finns till och med en del av standarden som handlar om det. Men det, så fort man gav ut standarden så sa man liksom, nej, använd inte den här delen. Den blev inte bra. Så det skippar man. Så det finns egentligen inte liksom stöd för det i de implementationer som finns idag. Det är provisionering och uppdatering har redan nämnts tidigare. Det finns inte heller något stöd för det i SAML. Signering, kryptering är trasigt. Upprepade gånger påvisas att XML security, som det hela bygger på, är trasigt. Det går att fixa, det går att hacka det och liksom göra saker med de meddelanden. Det finns inget stöd egentligen för behörighetskontroll annat än att man skickar med några attributvärden eller någonting sådär som säger att den här personen tillhör den här gruppen eller av den här typen eller någonting sådär. Och sen det sista är komplexitet. Jag vet inte hur många gånger jag liksom hört folk säga liksom det, att nu skulle det här, vi skulle använda den här tjänsten. Och så går man då till en tjänsteleverantör och så säger ni, ni måste implementera SAML. Och så gör de det. Och så blir det inte riktigt bra om man uttrycker det så. Och det är inte så lätt att göra det här. Det är för att det är en ganska komplex standard. Som jag sa tidigare, jag läste igenom den 3 gånger, förstod fortfarande ingenting. Och till slut var jag tvungen att implementera det. Så jag skrev en implementation i Python. Som nu används ganska mycket. Tyvärr, för då måste jag ha support på den och sånt där. Men i alla fall. Men det där, den har framtiden för sig, OpenID Connect. Alla sociala tjänster kommer att använda det. Google använder det. Facebook är lite, ja, möjligtvis lite tveksamt. Men de andra, Twitter, LinkedIn och så vidare, alla kommer att flytta till OpenID Connect. Det kommer att finnas inbyggt i telefonerna. Mobiloperatörerna kommer att använda det. De kommer att dyka upp som IDP:er. Mobiloperatörerna. Vilket är ganska intressant. Jag vet inte hur många av er som har barn och därmed har fler än ett telefonabonnemang. Därför att barnen inte kan ha det för de är inte myndiga. Så hur man då ska koppla liksom telefonen till just speciellt den personen kan bli en intressant fråga. Men man har idéer om det. Och sen Internet of Things. Det här med att man ska kunna kontrollera alla sina enheter över nätet. Sin frys och så vidare. Sin liksom ljuset och vad det nu kan vara för någonting. Där behöver man också identifiering och behörighetskontroll. Och där kommer OpenID Connect att finnas. Det riktigt viktiga med det här, tycker jag i alla fall, det är att man kan certifiera sin implementation. Och det här är någonting som, om ni liksom funderar på det här samtidigt, ni kommer att ska kräva av era leverantörer att de har certifierat sin implementation. Det går inte att göra med SAML idag, men det går att göra med OpenID Connect. Jag har skrivit den. Testverktyget. Vilket är jätteintressant. För då kan jag alltså gå till Google och säga, vilket jag har gjort, och säga, ni har gjort fel. Gör om. Och Microsoft, gör om. Jag känner mig som gud här ett tag. Det var jätteskoj. Den enda grejen är väl att det finns inget federationsstöd i OpenID Connect. Vi jobbar på det. Jag sitter och skriver tillsammans med några stycken. På att få in det här i OpenID Connect. Var jag sitter och skriver? Eller? Nej, så att just nu är här, den här standarden skriven för att man har en server och en klient så att säga, och så pratar man dem sinsemellan. Så det är ett problem. Men det kommer vi förbi. Så här ser det ut då i verkligheten kan man säga. Du har klienten där. Man gör en sån här behörighetsfråga till en auktorisation, behörighetsserver. Och sen kommer, det här liknar ju väldigt mycket SAML.
Man gör autentiseringen och det kan vara sådana här consent-grejer och så vidare. Och sen i det här fallet då så får man tillbaka en nyckel. Man får inte tillbaka den searchen, man får alltså inte tillbaka någon information om personen eller någonting överhuvudtaget. Utan man får en nyckel och sen kan man använda den nyckeln för att få ta på information. Och i fallet OpenID Connect till exempel, så den information som man kan hämta är användarinformation. Och där, om den nyckeln då är liksom utgiven på rätt sätt, så kan jag gå och kolla då en gång i halvtimmen. Till exempel. Vad gäller för information att använda nu? Vad gäller nu? Vad gäller nu? Och då har du liksom det här med uppdatering av information. Support för det. Så det där är grunden då. Vad som händer just nu då, det är att det finns en gäng, där jag inte med, som sitter och jobbar på det här med att om man då har en mängd applikationer i sin telefon, så vill man ju inte göra den här inloggningen för varje applikation. Så då stoppar man in vad som kallas för token agent. Som gör det där. Och sen håller den då den här nyckeln. Och sen kan användaren gå och fråga efter nycklar för de olika applikationerna. Så man har så att säga single logon på sin telefon. Och sen kan man då liksom få stöd för alla applikationerna. Och då kan man göra då allting. Man kan liksom kontrollera tillgång till applikationen. Man kan kontrollera liksom vilken information som man får tillgång till och så vidare. Så det där skulle jag vilja påstå är liksom framtiden då när det gäller applikationer. Och stöd för just det här med behörighet och användarinformation. Så det enda egentligen kvarvarande problemet då, det är att göra den här bryggan då. Jag lyckas få in en bild i alla fall. Och tyvärr är det ganska mycket så att det är de här befästningsverken då på varsin sida om bryggan liksom, som man måste förbi. Men jag tror att det där ska gå. Jag och min grupp sitter i alla fall och jobbar med det här. Så att vi har visat att det går. Sen gör ju inte vi liksom saker som ni kan köpa. Utan vi gör bara någonting som visar att det kan gå, och sen får någon annan gå och göra det, liksom det som kommer att säljas så småningom. Jag blev så fascinerad av det. Jo, jag är klar egentligen. Så det var det. Jag tappar bort husen. Ja, okej. Okay. Du sa att, förstod jag rätt, att mobilappen behöver mer information om användaren och inte vill gå till någon SP, utan snarast vill gå till, sa du, IDP? Alltså, jag försöker bara liksom mappa det här mot verkliga burkar i... Ja, precis. Alltså man går direkt till identitetsleverantören. Man går inte över någon tjänsteleverantör. Så identitetsleverantören har andra kompletterande uppgifter, det vi brukar kalla attribut för, som appen behöver. Ja, exakt. Som till exempel vilken årskurs den här eleven går i. Och därmed liksom vilken information ska man kan komma åt. Så det är ingen SP inblandad i ingen SP överhuvudtaget. SP är inbyggd i telefonen, om man ska säga. Okej. Okay. Faktum är att det finns folk som har implementerat IDP på telefonen. Vilket jag tycker är ganska intressant. Så man kan vara sin egen identitetsleverantör. Okej. Okay. Det finns jättemånga frågor. Vi börjar där borta, så är Palle sen. Tack så mycket. Martin Tiberg, tjänsteleverantör, och funderar då, hur ska vi nu hantera det här? Ska vi först implementera OIDC? Ska vi först implementera SAML och Skolfederation? Måste vi göra både och? Eller ska vi vänta tills Skolfederation har bytt standard? Ja, som jag sa, liksom, det finns ni har, ja. Och jag kan säga så här, att sätta upp en identitetsleverantör, det stora arbetet med det är att se till liksom personerna, få in, ha koll på vilka personer som ska vara där, ha rätt information om dem och så vidare. Vilket protokoll man pratar på framsidan, om det är SAML eller OpenID Connect, är en väldigt liten sak i sammanhanget. Det är det första. Så att jag tror att så småningom
Just nu så lever vi i en delad värld. Vi har liksom på den statliga sidan, statliga kommunala sidan, så är det väldigt mycket samhäll. Kommersiella sidan så blir det mer och mer OpenID Connect. Jag tror att de här kommer att, jag tror personligen tror jag att samhällanvändningen kommer så småningom att gå ner. Ungefär som IPv4. Inte drastiskt direkt, utan det kommer att ta 20 år eller sådär. Och OpenID Connect kommer att gå uppåt. Men det där tidsperspektivet kanske är viktigt bara att... Tidsperspektivet är jätteviktigt. Du jobbar med ett ganska långt tidsperspektiv här. Jag tror att de flesta här sitter med, vad ska vi göra nästa år? Precis. Nästa månad. Nästa månad. Men givet detta så ser jag egentligen inget annat sätt att fixa det här med applikationsproblemet när man vill ha liksom SP:n i telefonen då, än att man pratar OpenID Connect. Så vi måste implementera båda två alltså? Som tjänsteleverantör så skulle jag vilja att ni gjorde det. Men fördelen är att det finns alltså... eftersom jag har sysslat med det här med att testa olika implementationer så vet jag att det finns implementationer i alla vanliga programmeringsspråk. Så finns det bibliotek. Så att det kommer inte vara något problem för er, tror jag. Och dessutom då, så den andra saken är att vad man förmodligen kommer börja med är att man kommer sätta upp en protokollkonverterare. Så att ni har skolfederationen, den pratar samhäll, det är jättebra. Och så stoppar man in en sån här konverterare framför den. Och sen kan ni prata OpenID Connect mot den. Nu ser jag att Stefan Runneberg har greppat den här Nexus. Är det ni som är vinnande på det här? Det är ni som måste implementera. Ja, Stefan från Nexus då. Vi jobbar ju mycket med att vara med på de här delarna och har nu då kommer att om bara en månad släppa vår implementering där vi länkar ihop det här med OpenID Connect och OAuth mot SAML. Och vi är ju jätteintresserade av att hitta piloter som vill testa tekniken, inte om 5 år utan om en månad eller 3 månader. Så blir det, finns det intresse alltså, liksom, att testa av, prova och så är vi en kandidat i de diskussionerna definitivt. Och då är min fråga, har ni verifierat er implementation? Låt mig återkomma. Ja. Frånsett sådana praktiska problem, men om man då ska sätta upp någon form av proof of concept, det var lite så vi pratade, det vore kul att göra i samband med skolfederation. Ja. Först kanske man ska förstå vad det är för något, men jag tror att jag börjar förstå ungefär vad det är. Men då har man då, ska vi kalla IDP-leverantörer som Nexus som har attributkopplingar och grejer, de är en part, men sen är då SP:n som ska flyttas upp ifrån molnet ner till telefonen. Så måste det vara någon SP som är intresserad av att vara med på det här också. Just. Det finns någon SP i salongen som vill flytta till telefon. Någon tjänsteleverantör. Det låter jätteintressant. Palle Gensson från Pingpong. Det här är ju egentligen då OAuth 3 lite grann, eller hur? Ja. Men du pratade bara om telefon. OAuth 2 är ju egentligen lika mycket webbinloggning. Facebook är ju snarlik och Google har ju OAuth. Absolut. Och det är även OpenID Connect väl? Också. Google är OpenID Connect. Ja, men det är också även för webben, vanliga webbplattformen. Ja, absolut. Absolut. Så potentiellt så kan man byta till OpenID Connect. Och om man skulle ha en applikation på telefonen, men som egentligen, vilket man ofta gör, man rappar kanske till slut HTML, liksom. Då behöver man ha både och egentligen. Och då har man kanske, om man startar en webbläsare i telefonen och så kör man ett samhällsintyg där, så är man liksom på något sätt hemma nu då. Hur skulle man hantera det? Nej, alltså jag tror att under en övergångsperiod så kommer vi att så att någon måste se till att skolfederationen kan leva i 2 världar. Både i OpenID Connect och i samhällsvärlden. Och det första och enklaste är att man gör det i så här gränsytan. Då. Det vill säga liksom hela federationen är samhäll. Och sen så har man liksom bara tillsammans utåt genom IS eller någon annan liksom, så visar man även upp ett annat ansikte vilket är OpenID Connect. Jag delar helt den uppfattningen för att det innebär att vi kommer att kunna använda alla de fina inloggningsmetoder som finns ute i kommunerna på IDP-sidan in mot
de här apparna genom det här nya gränssnittet. Mm. Vilket ju är kanon. Ja. Så förhoppningsvis nästa år så kommer vi ha i det här mötet då liksom ett antal tjänsteleverantörer. Liber, var det någon fler här som signar upp? Men om man tar digitala läromedel då som är lite tung, det känns lite svårt att hela läromedlet ska flytta ner telefonen. Vad är det för något som... Absolut, men det vore väl intressant. Ja. Var det några fler frågor? Det var en fråga där. Nej, det var bara att vi jobbar redan med OpenID. Det var okay. Det, är det ja. Som har gjort att vi har tagit tid innan vi gör att vi tog Vi började egentligen i den änden att vi började, när vi började utveckla vår produkt för 2 år sedan snart, så var det just OpenID vi skulle börja bygga vår lösning på. Men vi har förstått att även Skolfederation är någonting som vi också ska bygga vår plattform på. Hur vet IDP eller heter det, vad heter det? Ett AA, en authority någonting. Attribute authority? Nej, den här man loggar in på. Identitetsleverantören. Han måste se alltså, vad jag skriver upp på min anteckning. Det finns en, liksom en sån här, vi pratade om det tidigare. Beroende på sammanhanget så heter saker var likadana, men de heter olika saker. Va? Precis. Så inom samhället så pratar man IDP. Pratar man OpenID Connect så heter det OP. Står för? OpenID Connect Provider. Okay. Authorization Server, om man mappar det mot samhällvärlden, vad är det för något? Ja, det är en IDP. Ja. Det är en IDP. Och återigen, det är OAuth då, så de har en annan. Ja. Precis. Du pratade om federationsstöd saknades. Ja. Vad ser du att det dyker upp någonstans när man börjar få flera? Jo, det finns så här. Hur mycket tid har vi på oss? Ja. Ja, det var så intressant. Två minuter. Två minuter, okej. Okay, så här. Det finns, i samhället så är det ju så att det är liksom semistatiskt vilka IDP och SP man har. Man stoppar in den här metadatafilen och sen så distribuerar man den. Och så man läser in den en gång i timmen eller var fjärde timme eller vad man nu gör för någonting. Det är ganska, inte statiskt, men det är liksom semistatiskt. Det finns ingenting här man kan göra med samhället, det är liksom det som gäller. När det gäller OpenID Connect så har man definierat hur man gör dynamisk registrering av klienter. Man kan alltså momentant koppla upp en ny SP mot en IDP och säga att nu vill jag vara med och prata med dig. Och då i vissa lägen kan det vara tillåtet, va? Om det gäller publik information till exempel. Och sånt där. Men i vissa andra lägen så vill man ju ha kontroll på det där. Så man vill kunna säga liksom att det är bara vissa som får göra dynamisk registrering. Och hur hanterar man det då? Ja, det är ett av de problemen som vi tittar på då. Och jag har en del idéer som jag håller på att försöka övertala folk om att det är det som ska gälla då. Den andra saken är ju då liksom att man vill, och det finns ju liksom när det gäller SAML också, om man skickar ut en sån här data, metadatafil, så är det någon som har signerat den. Och det är ju oftast federationen som har signerat den. Man har kontrollerat att de här uppgifterna gäller, så att säga, de stämmer. Och man går i godo för det, skolfederationen går i godo för att den här informationen är okej. Okay. Någon motsvarande finns inte inom OpenID Connect-fallet. Utan där kan man, det man får där är att man går till en URL och där får jag liksom konfigurationsinformationen för OP eller IDP då, om vi ska prata samhällsspråk. Och det, då får man tro på det eller så får man inte tro på det. Så när min mobil behöver prata med flera authorization service, dels den jag har på skolan och den jag har hemma och den jag har hos grannen. Och din mobiloperatör? Då behöver man det här förtroendet. Precis. Så då måste man ha någon möjlighet då, att till exempel att den informationen kan vara signerad eller någonting sånt där. Man stoppar in någon information i den som är signerad. Mm. Återigen någonting som kommer till. Så federationerna försvinner inte. Mm. Garanterat. Men ett effektivare protokoll helt enkelt. Japp. Än SAML och... Japp. Ja, en spännande framtid. Ja, just det. Kämpa på några år till så kommer du få till det här. Ja, just det. Det var just det. Jag kan säga det till er. Jag kommer alltså sluta på universitetet i våren och bli liksom självständig konsult. Så om ni har roliga projekt som är väl betalda alltså. Så kan vi prata vid. Jag tänkte vi skulle sätta upp en proof of concept i skolfederation för det här. Jag förstår fortfarande inte riktigt vad det är, men något praktiskt. Bra.
Okej, okay, okay. Tack så mycket. Tackar dig.